stämmer tuta, gör eld i din spis, för jag ska till stian och slakta en gris. Farluta, farluta, jag har ingen ved att tända och skälda i spisen min med. Mor tuta, det tar jag med ro, då går jag till lagorn och slaktar en ko. Farluta, farluta, en ko eller gris, jag står väl ändå utan ved till min spis. Mor tuta, då är det nog bäst att jag går till stallet och slaktar en häst. Farluta, farluta, helt oavsett djur, är veden precis lika slut eller hur? Mor tuta, då går jag väl upp i morgon i ottan och slaktar en tupp. Farluta, farluta, jag har ett förslag. Gå ut och hugg ved och bär in den idag. Mor tuta, då går jag ändå och slaktar en gris. Jag kan äta den rå. Mor tuta, har gubben gått ut? Då kommer jag äntligen till dig till slut. Kom hit, drängen, sluta, jag brinner så het. Farluta är ut och slaktar en get. Mor tuta, jag kysser din fot. Det smakar som nyriven färsk pepparrot. Kom hit, drängen, sluta, kom upp här och kyss. Här smakar det bättre än där du var nyss. Mor tuta, jag gör vad du vill. Vad ska du väl annars ha drängen din till? Mor tuta, här kommer jag in och ser drängen sluta i kjortelen din. Farluta, farluta, han var i min blus och hjälpte mig bara att döda en lus. Mor tuta, nu ljuger du visst. Jag såg drängen sluta massera din brist. Farluta, farluta, han plockade upp den dödade lusens ihopklämda kropp. Mor tuta, i brist på bevis så går jag och fortsätter slakta min gris. Se så, drängen, sluta. Nu fortsätter vi. Du kysste mig, klämde och nöp och stod i. Mor tuta, de vildaste krav, de uppfyller jag och gör verklighet av. Mor tuta, jag undrar en sak. Vad gör drängen sluta? Vad gör han där bak? Farluta, farluta, han jagar en lus som bitit en skinka, förvisso din frus. Mor tuta, om du har fått lus så måste du badas i balja och krus. Farluta, farluta, nu är det så väl att lusen har drängen just slagit ihjäl. Kom hit, pigan pruta med lödder och lag. Mor tuta, håll löss och ska bada idag. Farluta, farluta, behärska dig kort. Det finns ingen lus som jag kan bada bort. Farluta, farluta, här är jag så flink. Med balja och borste och såpa och hink. Så bra, pigan pruta, tag vatten och värm. Mor tuta, klä av dig, jag hämtar en skärm. Farluta, farluta, det finns ingen ved att värma upp vattnet i badbaljan med. Farluta, farluta, jag har ett förslag. Gå ut och hugg ved och bär in, tycker jag. Mor tuta, det gick upp ett ljus. Det är drängen sluta förstås som en lus. Farluta, farluta, vad syftar du på? Du insinuerar något knepigt, vadå? Mor tuta, du är en filur. Du vill vara själv med din lus, eller hur? Farluta, farluta, så oförskämt prat. Du vill inte hugga någon ved, du är lat. Mor tuta, en lus av den sort som du fått på halsen kan ej badas bort. Farluta, farluta, det här är skandal. Ni kallar mig lus, jag som är personal. Var lugn, drängen, sluta, jag är bara glad. Vi har ingen ved, så det blir inget bad. Farluta, farluta, så dum
mår ihjäl. Du vill bara alla så otroligt väl. Mortuta, Mortuta, så klok och så vis. Du skaffar dig lus just när jag skaffat gris. Så här, pigan Pruta, kan livet se ut i Sverige en dag när som veden är slut. Jo visst, drängen sluta, man undrar så smått. Om ved hade funnits, hur hade det gått?